Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt här på Inga konstigheter. Idag ska vi ta fram en gammal klassiker, silikonformarna. I detta avsnitt. Det var den här olja jäveln som jag använde till Fortnite-drycken. Is this your stool sample? Åh, vad är det där? Choklad. Vi är inte sponsrade av Marabou. Men vi önskar gärna att vi var där, för det här är jävligt mycket choklad. Vi ska ha egna chokladsmaker. Vi ska smälta choklad, blanda in en smak, kanske lite färg. Och så får vi se hur det blir. Jag har ingen aning vad jag håller på med. Men det är inga konstigheter. Ja, det många inte vet att ordet Marabou, det är faktiskt från ett djur som heter Marabou-storken. Vi tar så mycket choklad som vi bara kan i det här måttet. Det vi ska sen göra är att sätta in det i ett vattenbad. Om man bara lägger in chokladen direkt i en kastrull så bränns det ganska lätt. Vi ska bara smälta den. Men fan vad du skvätter! Ja men vad fan, det är inte mitt fel. Om du... Producent Ida tycker inte om att jag skvätter choklad över hela hennes lägenhet. Därför bryter vi upp den redan i förpackningen. Det är ganska bra tanke faktiskt. Grejen med choklad också att det smälter jävligt snabbt. Så jag känner mig redan lite fettig. Jag känner mig lite fettig av den här chokladen. Och nu kanske vissa tänker så här. Vi har gjort det här och... Ja men Bosse och Lasse har gjort det här på sin YouTube-kanal. Ja det kanske de har, men de har inte gjort det på vårt sätt. Vi gör det med inga konstigheter. Jag tror det här räcker. Det är lite mer än ett halvt kilo choklad i den här nu. Det jag tänkte säga med just det här med choklad för övrigt. Du får klippa som en dåre, Thomas. Jag ber om ursäkt. Den chokladen jag åt när jag var liten, det var Marabou. Alltså på något sätt sitter den i minnet. Därför tycker jag den är bättre. Och så ställer vi ner det här i vattnet. Låter vattnet värmas upp och så smälter chokladen. Kära tittare, är det ett problem jag har nu? Det är att choklad stelnar ganska snabbt. In med chokladen, in med smaken, in med färgen, in i formen. Bam! Vi börjar med bittermandel. Ni tänker så här, alltid när jag häller de här flaskorna så blir det lite för mycket. Okej, lite choklad. Jag tänker grön. Vad säger ni om det? Den här giftiga jävla färgen. De här ska ju få stelna lite sen. Den där kan bli fin. Boom, chef, nästa. Har ni aldrig drömt om lite mjölkchoklad med smak av vitlök? Svart färgämne. Och nu tar vi inte för mycket. Jävlar vad tjock den här färgen var. Alltså de andra är ju ganska rinniga. Den här var jättetjock. Och så tar vi lite choklad. Jävlar, luktar vitlök. Det här ser ut som typ... Det ser ut som någon som bajsar väldigt dåligt. Mm, choklad. Nästa. En smak. Yellow. Okej, det blir gul färg. Till den här gula färgen ska vi lite cayennepeppar, bara lite grann. Cayennepeppar är ganska gott ändå. Lite gul. Åh jävlar. Det här ser ut som kloakvatten ungefär, den här gula färgen. Bam! Den gula färgen gjorde inte skit. Det ser bara ut... Det här är en krogkväll gone wrong. Nu känner jag mig som dagisbarn när du gör så. Kära tittare, bara så vi ser hur den gula ser ut, tänker jag. Hur fan får ni det här till gult? Det här är kloakvatten, rostigt rör. Citron! Det här blir skitbra. Det var den här olja jäveln som jag använde till Fortnite-drycken. Det är liksom lätt så här diarré-konsistens i den. Jag är 33 år gammal. Varje gång jag rapar så vill jag inte rapa utan jag bara släpper ut luften längs mina, trumhinnor? Femband. Lakrits, ja men det är gott. Det luktar faktiskt lakrits. Röd och lakrits känns väl bra. Det ser faktiskt ut som blod. Fy fan vad vidrigt. Här är en som jag faktiskt är nyfiken på. Det här är jordnötssmör chunky. Blå. Fortnite blå. Ups. Blandar om det lite. Bajsar ni så här gott folk, då är det bara att gå hem. Och den här ser giftig ut. Åh, det här är en favorit. Pepparmint.
Vad känns mintigt? Svart. Åh, det kliar. Det kliar på riktigt så in i helvete. Fan, det är blått och skit. Jag älskar ingefära. Men jag vet att den är ganska stark, så det tar bara lite grann. Ingefära tänker jag gul. Marabou kloak. Varsågod. Hot holiday. Sen har vi också ostmix. Det är starkt. Så, lite ost. Och så börjar vi färger. Då tänker jag så här, rött. Rött är hot. Sen tänker jag ost. Då kör vi grönt. Green cheese. Stool sample bleeding. Holiday mate, how fucking funny. Is this your stool sample? Please search for a doctor. S-A-A-P. Schmack. Det här är suspect deluxe. Vi ska bara låta det här frysa i ett par minuter. Så ska vi provsmaka de här. Vad fan är det här? Då har vi haft de här i frysen någon timme ungefär. Man ska egentligen inte frysa choklad, men nu gjorde vi det för att få ett snabbare resultat. Problemet är att mitt minne är bra, men det är väldigt kort. Så att jag kommer inte riktigt ihåg vad som är vad här. Vi kan ju börja här med, den ser ganska grön ut. Den är fortfarande lite kladdig. Vi får se, vad smakar den här? Jordnötssmör. Åh gud vad gött det var. Konsistensen på den här är inte klar. Men Marabou mjölkchoklad med jordnötssmör. Wunderbar. Här har vi en röd historia. Det är lakrits tror jag. Det kan vara lakrits. Efterhand så blev den väldigt god. Den liksom växte i munnen på ett gott sätt. Den här är jordnötssmörig i färgen. Mm. Den här var skitgod. Citron tror jag. Marabou, gör en mjölkchoklad med citron. Det här var underbart gott. Väldigt fräscht. Det ser väldigt fräscht ut. Tog man sån. Det smakar förjärdigt. Vad är det för något? Den var oskryddad. Den var grön. Smakar ostigt. Nej, den var inte god. Här har vi en liten bajsklutt. Det kan vara hot holiday, den svarta. Det är hot holiday. Det är lite lök, lite tomat, paprika, ja. Och lite stark. Den passar med choklad? Nej. Så är bajsklutten här då. Jag kan ju en peppar. Ida, vi behöver något att spotta i nu. Ida, vatten! Det var lite mycket cayennepeppar i den här. Mm. Ingenting. Ja, det där var inga konstigheter. Det ligger liksom kvar och bränner. Här har vi listat ut att det är bittermandeln. Vissa av dem får nästan så här gelatinaktigt på toppen. Vad är det där? Jag spottar grönt. Fy fan, det där var det äckligaste. Det var bara starkt och jobbigt. Och jag tror det, Bittelman. Det bara bet till i hela sig. Usch. Men det är inga konstigheter. Vi är inne på gröna spåret här. Alltså, vi tar den här jävla snorkråkan. Allt luktar bittermandel. Det här är osten, tror jag. Inte gott. Vad fan var det här då? Vad smakar det? Jag vet inte längre. Jätteäckligt. Här har vi ett konstverk. Den heter Choklad som flyr. Mint! Det är mycket mint. Den här var god, med lite mindre mint. Nu har vi en kvar. Den här har ju en viss konsistens, va? Jag tror det är ungefär. Det
kära tittare, tack så jättemycket för att ni har tittat. Har ni tips på andra chokladsmaker man kan göra? Så skriv i kommentarerna. Om ni gillar det här klippet så kan ni tumma upp. Glöm inte prenumerera, tumma upp och så ses vi nästa avsnitt. Hej hej! Rock and roll? Ja. Nu är det socker. Det är bra. One take figure is back. Joa! Vissa av er undrar så här. Ja men varför sitter du med de här små kakorna håller på? Jo, det är för att butiken vi var i, de hade ett extra erbjudande på stora chokladkakor. Så det var helt slut. Men kan du inte säga något om att bra choklad smakar lite som bajs? Och som jag förklarade tidigare, anledningen till att man har ett vattenbad och inte direkt i kastrull, det är att man inte vill bränna det. Det är för att Thomas ska ha lite roligare när han klipper. Du vill ha hashtag more work for Thomas. Thomas med TH. Och jag gillar inte Fatsers mjölkchoklad och sen så finns det lite andra sorter. Utan Anton Berg. Jag hatar Anton Berg. Du.